Ja, ja du, nu blev det ett trevligt möte. Ja, men det blir det. För han är faktiskt en av våra mest respekterade och folkkära skådespelare. Och trevligast skulle jag vilja säga, ja, också. Han har ju gjort oförglömliga rollprestationer i Jägarna-dramat. Och imorgon i C-more så är det dags för en Jägarna-comeback. Då blir det nämligen en serie. Vi ska ta och titta på ett litet klipp här. Ja, det har hänt en sak som du skulle kunna hjälpa med. Så här är det. Vi ligger just nu i en känslig förhandling med ett internationellt gruvbolag och har drabbats av en del skadegörelse av ett fåtal aktivister, men polisen här verkar ha lite svårt att hantera situationen. De sköt ju sönder hans bil med stålkulor. Visa han hotbreven. De har saboterat våra lastfordon. Sprayat stoppa gruvan på fasaden en jävla massa gånger. Mm. Karin säger att du är en av Sveriges bästa polisutredare. Kan du ta en titt på den här, tror du? Jag? Nej. Mm, en bit av nya Jägarna i serieform. God morgon och välkommen hit, Rolf Lassgård. Tack så hemskt mycket. Återigen så gestaltar du den här lite, ja, vad ska man säga, problematiska Erik Bäckström, ja, som vi ju alla har en relation till. Varför dras han tillbaka till Norrland när det liksom alltid strular till sig när han kommer hit? Ja, jag menar, vi har gjort två filmer och det här är liksom den tredje serien. Första gången var det en ung kille som längtade hem till sina rötter och bestämde sig för att flytta hem. Den andra gången, när det dröjde det 16 år, så tror jag inte han hade satt sin fot där uppe utan kommenderades dit. Mm. Och den här gången har han i stort sett åkt och gömt sig, kan man säga. Nästan isolerat sig ute i skogen för att ta ett tur med saker som jag inte tänker berätta om. Han börjar i alla fall med att säga nej, nej, nej. Han är inte intresserad. Exakt. Ja, han vill inte jobba. Nej. Men vi gissar att han kommer få göra det. Va? Ja. Men alltså Erik då, vem har han blivit under alla de här åren? Och varför har han blivit som han har blivit? Ja, alltså, naturligtvis har han ju påverkats av sin, liksom, av det som har hänt. Han har ju varit med om ganska tunga saker. Mm. Och samtidigt så tror jag att det finns i hans ryggmärg på något sätt det här rotsystemet av det norrländska. Han tillhör jag lite grann som jag själv gör, liksom, som står med en fot liksom i den moderna staden, fast jag bor i den mindre staden, va? Mm. Och uppe i skogen. Liksom. Det går liksom aldrig ur, och det kan jag liksom relatera till. Mm. Och du har fortfarande en stor kärlek till den här karaktären eftersom ni följs åt. Alltså, ja, men tänk själva, liksom, det är 21 år sedan man började. Och liksom, jag bara tittar på looken. Liksom. Ja. Det har hänt en del. Ja, det är bara nära. Och man blir bara glad att få liksom göra det. Va? Mm. Jag gör hellre det än att liksom, gör 4-5 filmer om samma karaktär under ett år. Va? Mm. Därför att det händer saker med mig och det händer saker med honom. Mm. Mm. Och det har du, jag tänker på, just att få umgås med en karaktär så genom åren. Du gjorde det ett tag med Wallander också, till exempel. Mm. Alltså, vad gör det med dig som skådespelare att få göra så? Det blir liksom som livet lite grann. Va? Mm. Man stöter på karaktären. Tjena, vad har hänt med dig? Jag menar, när det var den här 16-årsgrejen, liksom, det sista vi såg om han satte sig i en bil och åkte ifrån Norrland. Mm. Liksom, vad har han gjort under 16 år? Det är liksom bara mumma och sätta igång och liksom fantisera kring. Liksom. Mm. Ja. Det ska bli väldigt spännande nu att se liksom Jägarna, som jag och vi båda är ett stort fan till, i serieform. Ja. Blir det stor skillnad från att skapa film? Ja, alltså, jag har ju tjuvkikat en hel del eftersom jag ska prata om det här. Ja. Och eftersom jag vill bilda min egen uppfattning. Och för mig så har det ju blivit... Fördelen med tv-serien är ju hela tiden att du får mer plats. Mm. Och därigenom har Erik också fått mer plats. Mm. Det är liksom inte den plottdrivna handlingen bara, utan det finns plats till oändligt mycket mer, och det tycker jag är väldigt glad. Det är jag glad över. Mm. Var det självklart att hänga på tåget när frågan kom? Nej, det var inte självklart, utan men det har ju varit tydligt, alltså manusförfattarna är ju också med sen första filmen, och det har liksom redan året efter första filmen hade premiär så började snacka som en uppföljare. Men Kjell Sundvall som regisserade då, han sa ju liksom nej. För inte först man har en historia som liksom, där ribban är. Och samma sak förhållningssätt så har vi haft till tv-serien. Mm. Att inte först vi har en historia som vi liksom, då gör vi. Och då gör man det gärna. Ja, just det.
Du har ju många järn i elden och du är ju med i stora produktioner. Nyligen var du med i en stor Hollywood-filled Downsizing där du spelade mot Matt Damon. Hur var det? Jo, det var ett fantastiskt äventyr naturligtvis. Någonting helt nytt. Och det var ju med en av mina, jag sa det innan, liksom Alexander Payne då, som regisserar den här filmen. Han är en av de där som, ja, man har hans filmer i biblioteket redan innan. Va? Så att det var ett otroligt äventyr. Ja, häftigt. Ja, men du har ju spelat mot många riktigt stora. Du, jag tror faktiskt att vi har med oss en av de allra största i studion nu. Så, alltså någon som verkligen har gjort avtryck på dig. Ja. Vi ska se om vi kan få in den. Kom! Nej, men gud! Gumman! Hej, titta där! Hej, gumman! Det här är då Bella som du ju har jobbat tillsammans med. Det här är ett väldigt kärt återseende, ja, hur? Den här är dig. Jag slutsvikte också. Berätta om er relation. Ja, alltså hey, det är ju mycket matte. Och det här är ju Erik Bäckströms hund. Exakt, ja, i ögonen. Och hon är liksom... Det här är en sån otroligt klok hund. Hon är inte liksom någon filmhund, utan det här är en riktig jakthund. Ja, vill du, vad vill hon du har ha? Godis där, vi har preppat visst, lite. Det är bra, det är klart du ska få. Du var så där. Duktig nu. Var alldeles tyst här i kulisserna, ja, för att överraska dig. Herregud, jag blir alldeles... Ni har ett speciellt band, eller hur? Ja, men alltså, det är ju tack vare hennes matte som liksom... fick oss att liksom connecta. Mm. Och jag var med, hon var med mig och filmade. Hon gör som en skådespelare, hon kan göra samma sak om igen i tagen. Hon fick mig att gråta ibland och samtidigt så följde jag med henne ut och jagade då. Så en till. Ja, och det är där det handlar lite grann om. Såklart. Vill du ha godis? Ja, jag har inte sett henne på ett år. Nej, jag tänkte säga det är väl en lång tid nu när ni har varit ifrån varandra. Så fint. Nå, verkligen. Otroligt fint. Men vad häftigt att liksom spela mot ett djur. Ja, framförallt det här djuret som är så otroligt klokt. Fotografen var alldeles häpen för det gick att ta så att vi liksom hade kontakt. Aha. Under dramatiska scener. Va? Ja. Och så kan vi ta en tagning till. Och djur bossnar man ofta liksom lura och kämpa med. Ja. Så det, är det konstigt? Det här är en annan än skogen. Det här är en annan än skogen. Ja. Å andra sidan är det väl kameravan nu? Ja, det är efter ett tag, ja, va? Otroligt fint. Ja, det är väldigt, väldigt fint att se er relation och din reaktion också nu när vi fick överraska dig lite här. Ja, det ville vi ge dig, Rolf, för att du är en sån härlig person och en duktig skådis. Och imorgon är det premiär. På C More, ja, på Jägarna. Precis. Det ska bli jättespännande att se er tillsammans in action. Ja, bra. Ni får gosa vidare och ge lite godis och hälsa på familjen också. Tack så mycket till familjen som kom hit med Bella också. Ja.